Vi ska sätta lite text, sätta och trycka. Och till vår hjälp till att börja med så har vi en sätthake. Och så har vi en typometer. Och sen så har vi då sättskeppet där som vi ska föra över texten på då sen till tryckpressen. Och sen så har vi ju stilen då. För enkelhetens skull skulle sätta en rad. Vi kan sätta krya på dig. Och så ska jag tänkte att vi ska trycka det på A7-format. Som motsvarar ungefär vykortsformat. Och i det här fallet är jag tacksam för det är bara en rad så att man ser ju ganska snabbt hur pass mycket text man behöver. I det här fallet så är det ju tre ord och så ett skiljetecken, utropstecken och så två ord mellanrum. Jag tror att det blir lagom. Vi sätter den här på 4 konk. Och då gör man det med så kallade fyrkant eller kvadrater. Och då ska de vara en konk i bredd. Och det jag kan börja med att säga också är att om man är högerhänt så håller man sättaken i vänster hand. Och då håller man den så att den vilar 4 fingrar. Och sen så kommer man då ha tummen på den sista typen. Och då har man också här på kvadraterna då så har man signatur. Man håller dem uppåt så att man vet att man har de ligger rätt. Så. Och så spänner man sättaken här nere. Ska det vara så att det ska inte vara helt omöjligt att få ut dem. Så, och då kan man kontrollmäta så att den verkligen är 4 konk. Så när man då har satsbredden och har ställt in sin sättake så kan man börja med att sätta sin text. Och sen så börjar man då bokstavera K här. Och sen så då när man för att få ett ordmellanrum så använder man då ja, blindmaterial eller lågmaterial. Så när man då har sättit sin text och ska föra över den till sättskeppet. Då kan man ta 2 regletter som är på samma längd som vår sätthake. Så kan man lossa sätthaken. Och sen när man då för över det så har man ett grepp där man har långfingrarna som man låser. Vänster höger, tumme och pekfinger. Och så ska man då förhoppningsvis kunna föra över det så här. När vi har vår text då, och vår sättskepp, så ska vi föra över den till tryckpressen. Okej, så innan vi spänner ihop det här så brukar man klappa till det så man vet att de ligger på samma höjd. Och sen när man spänner då så tar man lite i taget på vardera sida. Då, när vi ska byta äckelpappret så lossar vi på de här. Vi kommer precis kunna ta av den.
Så då kollar vi tjockleken. Samma. Nästa steg är att vi ska föra in valsarna. Då använder jag en högtrycksfärg. Just den här är från Jupp Stoop. Så när man då ska ta sitt första korrekturavdrag så trycker man på spaken här nere och då öppnar sig här upp. Så släpper man spaken och då hugger den tag i pappret. Väl då ska tryckas ska man se till så att man har den på print. Då kommer valsarna färga in och text. Avdrag. Korrekturavdrag då, så ser vi att Å:et ser slitet ut och så har vi fått in ett B istället för D och så ser det lite tajt ut mellan G:et och utropstecknet.